Ja, hej och välkomna till en avsnitt av Valveskotts tutorial på hur man bygger en custom map. Nu har jag faktiskt döpt serien, fast inte till det namnet, men jag skrev ett katalognamn i alla fall som får duga så länge. Hur som, jag har expanderat lite grann här som ni kanske märker. Det här är Goldrum. Jag kan ju berätta, eller ja, visa upp här vad jag gjort sen senast. Jag har gjort lite så här bara för att mjuka till istället. Och ja, det här då, för er som undrar så ska inte den här vara här sen i final design, utan det här är bara någonting som jag använder för att testa saker och ting. Och då får jag liksom hastighet och ja, sådär. Så att grejen är att man ska ska kunna hoppa ända hit då. Nu har jag byggt så där, ja. Vänta, vänta. Nu undrar jag om... Oj. Det här kanske ska... Ett rör som svänger. Det vore ju extra drygt att göra ett rör som svänger. Hur så? Vi håller på att designa ett rör här som ni kanske ser eller märker. Jag vet inte riktigt hur designen kommer vara. Behöver kanske inte göra så extremt sfäriskt som man gärna har det, men oj, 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 oj. Hur hade jag tänkt här då? Har jag lagt på två stycken till där? Det var ju dumt. Men ja, det blir bakläxa på det. Vi ska ju ha lite kurva på det här, tänker vi. Sådär, så det är två där, tre där. Det är lite, alltså, ska man säga. Har man sysslat någonting med pixelgrafik och försöker göra kurvor, då lär man sig lite knep så här, liksom att ja, om vi börjar med ett och sen tar vi två och sen tar vi liksom tre nästa, liksom att det blir en, två, tre, sådär liksom. Så här. Då blir det lite bågformat. Egentligen så skulle jag ju behöva göra typ den där också. Runt. Sådär. Så då uppfattar man det som lättare som bågar. Romerska bågar. Men den här ska ju vara en ner här också. Och det är ju någonting som gång efter annan när man håller på. Om man gör en liten sån där miss från början, som man gör så som jag hade gjort, att det går här uppe. Och sen har man byggt klart nästan allting, så kommer man tillbaka hit och ska bara avsluta det sista. Man bara, vad fan, ser inte symmetriskt ut? Och sen börjar man räkna, en, två, tre, och en, två, tre, och sen, ja, man bara, fan, ser inte fel? Liksom, så här. Då är det nog jag, kolla, sitter på samma höjdled, eller om det är roterat åt något annat håll, ett rör, eller vad det än är, liksom, så kan det vara värt att kika på sånt eller hålla reda på hur fan man bygger. Jag stötte på ett sånt problem på den här mappen. Ah, fan. Det här. Jag fick för mig att det var kobbelrör eller någonting. Eller alltså cleanstone, rör, morfgafjäng. Där skulle det vara två. Nej, vi gör sådär. Så. Aha, så blir det. Så, så, så. Så. Och för att få samma avrundning där som här. Yes. Jag vet inte. Det här är ju så här saker som spelarna ändå inte kommer se. Man rundar av här också. Det blir en där, en där, en där. Skulle inte rundas av. Ja, det är lite avrundat, men som sagt var, det är ingen som kommer klampa här på taket ändå. Så. Det här är bara min egna jävla OCD som talar. Ja, men det är bra. Det är bra sådär, ja.
Så tar vi och trycker på rör hela vägen här. Där vi gör så här. Så får vi fixa till den där kanten. Då går vi hitåt. Ja, då var vi framme där. Och så fortsätter vi hitåt. Då fick vi inte någonting i ryggen. Det är tre stycken. Så där, då har vi som ett tak i alla fall. Och jag är inte orolig att man ska kunna hoppa för långt här. Men bara som design, alltså typ så att man har de coola miljöer så att säga. Där, åh, sen hoppar ner där. Åh, fy fan, det är ja. Laddar man lite fel där så. Fundera dock på om vi skulle ta och splitta den här på mitten och ha en liten, nu har inte jag räknat mitten här, men vi låtsas att den är där. Sen kan vi räkna en, två, nej vänta, ta varannan. En, två, tre, fyra, fem, sådär. En, två, tre, fyra, fem. Nej, just det, där var. Så det där var fem till. Kant 1, 2, 3, 4, 5. Jo då, ögon måttade korrekt. Correctus platus. Och då tänker jag att då kan man göra en 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Wino dos tres. Ja, vi splittar den här rakt av så här. Ja, där. Så. Så man får lite typ texturkänsla. Eller texturkänsla, men alltså att det här var de tvungen att typ glas, det väger så mycket så att man kan inte ha för stora stycken glas utan att förstärka det någonstans. Ja, då har de förstärkt det där. Oj. Det finns en anledning varför man delar upp glas så där i verkliga livet. Alltså, de glaskupoler som finns, där tappar jag, vad heter det, effekten. Den som brukar stå där. Så där, ja. Då ska vi se här om vi jag vet inte om vi ska bara borra oss rakt ner här. Det är ganska mycket att bara smacka på, men ja, det är bara att göra. Fälla in lite så här cool design sen. Om vi gör grunderna först. Eller cool design, men ni ser ju här nere att jag har piffat till. Ja, där också. Så att det lyfter lite grann, men ja, alltså guld i sig, det går fan inte att rädda enligt mitt tycke. Men, sån är jag. Jag är inte förtjust i den här gulden. Jag har aldrig varit förtjust i guld. Det är alltid typ när jag var liten och man skulle få någon smycken eller någonting så här liksom att ja, men Johan, klart du ska ha ett halsband liksom. Så här, då var jag så här, jag vill ha silver. Silver är mycket snyggare. Så sen, ja, jag vet fan. Varför guld är så fult? Jag vet inte, alltså det känns som att koppar till exempel, det är nästan snyggare fast ändå inte. Jag tycker att de är ungefär lika fula liksom. Guld är som en uppsnyggad variant utav koppar. Det är liksom ingen så här, man bara, åh, vad häftigt med koppar eller brons liksom. Åh, vilka snygga färger det är liksom. Fan, vilken häftig detalj liksom. Gul är fult. Det fick man lära sig på dagis, så att det håller jag stenhård på. Nu måste vi dessvärre göra det här så pass
högt, eller alltså djupt, så att landar man ner här, ja, då ska man inte komma upp igen. Om inte, vänta, ta, vad har vi här borta? Där vi skulle kunna göra. För det här är också så här, hur designar vi det här så att folk inte fastnar i det här rummet. Alltså det vill säga, de kommer hit och sen får de slut på hopp- och springförmåga. Och sen trillar de ner. Då måste man ha någon slags utgång så att folk kan gå ut. Eller jo, annars igen, ja, det fixar vi. Vi tar den där roliga knappen som jag designade. Den var ju så tjusig. Men vi måste designa så att eller ja, jag tillräckligt djup för att man inte ska kunna hoppa upp här igen. Och här funderar jag på att då borde vi göra någon typ av barriär så, här, så att man inte kan stå här från backen och hoppa över. Men å andra sidan så skulle det vara rart och där måste man ju kunna se. Så att vi sänker den där hit. Där, ja precis. Där ser vi plattformen därifrån. Och i värsta fall tar det slut vid det där laget, då kanske man kan. Nej, det kan man inte. Så att, ja, får det vara så. Här har det spåra ur, ser jag. Varför då? Satan i gatan. Nu har vi kommit till den här staden där jag sa att saker och ting skiter sig. Eller? Där går den. Där går den. Vänta. Där. Ola, det är så. Ja, nej, då är det korrekt. Jag var bara jag som stannade upp. Vi ser om det ser bra ut. Sådär. Ja, det här är lite monotont. Så att jag fortsätter på egen hand. Sen återkommer jag alldeles strax när vi ska när det händer något mer intressant än att jag bara fyller ut väggar här. Sådär, då kommer en liten längre bit. Här tänkte jag ha ett rum med belöning i. Och där ska man få fjäderskor. Och där behöver man för att inte ramla ner här. Här funderar jag på om jag skulle ha vatten. Jag inser just nu. Så kan jag ha. Så man har vatten i den här nivån. Så. Då gör det att då kan man inte hoppa upp här. Eller? Kanske lite lägre. Sen funderar jag på om man har en knapp här för hjälp att ta sig tillbaka. TPS. Här tänkte jag också ha vatten. Och ja, som ni ser, jag har lagt golv här. Jag har ju fixat väggarna. Och innan man lägger ut vatten, om man har redstone i närheten, så är det en bra idé att kapsla in den, så som jag gjort här. För att är det någon gång man bara, nej men just det, jag ska fixa designen lite grann. Ja, jag glömde det där. Och sen börjar man knacka, så rinner det ner vatten av redstone. Och då ryker både repeaters och redstone ledningar. Och det är mindre lyckat. Och ja, även sådana där tjufräsgrej, motherfuckers. Vet du det? Redstone torches. Sådana ryker också. Så att, alltså ryker, alltså de spolas bort. Och då får man bara, ha, då bara börja om från början och börja koppla. Så att lika bra att man kapslar in sånt. Ett bra tips. Många gånger som, eller ja, många gånger. Det är, jag kan nog räkna dem på en hand i och för sig, men det har hänt flera gånger att jag har gjort den missen. Så där. Jaha. Nu ska jag visa det här. Nu blir det lite mer storskaligt. Hur man fyller på vatten så här. Då lägger man, det räcker med varannat block så här. Och sen kör man varannat block här också. Det är liksom i alla fall det smartaste sättet jag vet hur man fyller på vatten. Sådär. Då man fyller på vatten ända bort dit. Nu är det fullt. Och vi kollar efter läckage.
Ja, det droppar lite igen. Kanske att vi får lägga ett extra lager under där. Om vi ska ha saker och ting. Men vatten här, det är för att man inte ska ta skada. Typ, min mapdesign, den går ut på att man aldrig ska dö. Men det kommer, eller ja, jag ska inte säga aldrig dö, men vi har ju så att man kan sätta spawnpunkt där borta. Och jag tror att den fungerar, hoppas det. Jag ska i alla fall skriva liksom spawnpoint, eller slash spawnpoint i commandblocket. Ah, apropå commandblock, det här, nu ska vi designa. Vad det är jag tänkte göra här. Vi gör en liten commandblockstation här, tänker jag. Så. Och utifall att man hamnar här utan att, ja. Hamnar man här och hoppförmågan, eller går jag aldrig hoppa upp igen? Kanske att man kan hoppa upp här, på den här. Men ja, jag är osäker på det här. Vi kan testa det sen. Annars kanske vi får bygga in det i designen. För tanken är inte att man ska kunna hoppa upp och försöka en gång till. Hur som. Vi ska sätta en TP-kommando här. TP. Och då sätter man P som är player. Och sen ska man skriva in koordinaten. Och om vi gör så här. Trycker F3. Då ser vi koordinaten där. X, Y, Z. Här. Och det är inte de koordinater vi ska använda. Utan vi ska använda koordinaten som är här på andra sidan väggen då. Där. Och då är det 240, 25, 166. 240, 25. Ja, nu har jag glömt på 166. 240. 240. Så var det 66. Nej, det var det inte. Åh, fan alltså. Ja, vi skriver 166 var det i alla fall. 30. Det var 25. 25. Så. Vi dubbelkollar det. 166. Yes, det stämmer. Eller 141. Där 141. Där 100. Ah, 141. Det är den där leden. Jaha, okej. Okay, då kommer jag hamna där. Och det är väl helt okej. Okay. Ja, vi gör så. Så att, och då är det bara smälla dit ett, vad ska vi ha för block där då? Har vi ett guldblock? Så sätter vi en knapp där. Så, och sen ska vi sätta en skylt där också. Och hur var det jag gjorde den där smile? Aj, det var ju en knapp där också. Oturligt. Vänta ett tag. Nej, det här kommer inte funka. Vad dum jag. Den där ska vi sätta där, givetvis. TP, nu ska vi se om jag kommer ihåg. P. 240. 25. 166. Sådär, då borde det vara korrekt. Eller så har jag gjort något fel så kommer jag hamna någonstans. Vad var det där för block då? Om vi tar diamantblock där. Nej, jag satte väl ett guldblock där utav en anledning. Då sätter vi ett guldblock där. Det gjorde vi inte. Så! Måste ju shift-klicka för att det ska hamna där. Och vi hamnade på rätt sida. Så. Då hamnar vi där. Då ska vi sätta den här skylten igen. Så, då börjar vi med ett frågetecken på andra raden. Och den. Sådär. Det är internationella symbolen på det här för att visa att oj, vi kommer tillbaka. Så att har man ramlat ner då är det inte helt kört. Men nu ska vi testa fysiken här lite grann. Vad som funkar och vad som inte funkar. Vart kan vi hoppa? Kan man hålla sig flytande i vatten? Så. Det är omöjligt att hoppa nu.
Bra, då behöver vi inte ha den där extra raden där. Sådär, ja. Så att det går inte att ta sig upp härifrån. Det är bra. För då är man fast här och det... Så, även då har man misslyckats. Då får man liksom springa tillbaka och börja om från helaste början igen. Så, och nu ska vi se hur skillad det är. Sådär. Så det är långt ifrån omöjligt, men som sagt var, jag vill ju att även de noviserna på parkour ska ha en chans, liksom. Så att ja, det är så jag kontrollerar svårighetsgraden. Å andra sidan, det skulle man kanske kunna göra. Typ ha en knapp för hard och en för icke hard. Eller att man väljer svårighetsgrad i början och kopplar alla såna här, ja, alla såna här, när man får effekt till någon end gate eller ja, någon slags gate, så du väljer en annan sån här om det beger sig. Så att man får en nedbantad version så att saker och ting blir svårare och lättare och så vidare. Sen vet jag inte om det blir så mycket lättare. Ja, skitsamma. Fan, nu är jag bara ute och springer och filosoferar. Vi ska fortsätta. Och varför är jag här borta? Alltså, en tanke, det är ju att... Ja, jag är osäker på upplägget här. Om jag ska göra en typ vattendelen, sektionen här. Det ska vara ett stort jävla hav. Eller inte hav, men långt vatten som man ska simma. Och då kommer man märka att det går inte att simma här för att man börjar kvävas och så vidare. Så man kommer aldrig klara. Om man låter säga att ja, vi har ett långt rör där, så då är det liksom, då ser man hela röret att ja, men det går inte att simma längre här liksom. Jag kommer ju kvävas om jag simmar den vägen. Då simmar jag hellre upp igen. Går in här igen. Nej, just det. Det är där man inte ska komma upp. Nej. Ja, jag ska fundera lite kring det här, sen återkommer jag alldeles strax. Ja, jag tror att vi gör så här istället. Eftersom att man får fjäderdojorna här, är det tänkt som. Så ska vi göra så att, ja, i det här rummet som jag inte har byggt än. Vi kan ju sätta igång och börja bygga det. Vi har det internationella skattkammargolvet. Det är mycket med mig som är internationell här, känner jag. Svårt det är någonting. Nej, men har man etablerat, nu ska vi hålla oss till det här, då är det där vi håller oss till. Sådär. Så, en kista. Och ja, här ska man få dojer med feather boots, farling, tjofräsgrej. Och när man har fått det, då fattar man att då kan vi hoppa ner här. Kommer man här och misslyckas med det här hoppet, då faller man bara ner och dör här. Så att när vi har fått feather-dojorna, då kan vi be oss ner här och... då kan vi ramla ner utan att dö. Och det beror ju på. Alltså vilken jävla distans dör man ifrån? Måste man ner ända till bedrock här? Där faller lär man ju dö ifrån. Alltså det här skulle jag behöva testa. Och jag har ganska mycket i mitt inventarium. Vilka distanser dör man ifrån? Det visar sig. Mm.
Den här borde man ju... Nu, ja, vi är över bedrock i alla fall. Så vi gör en liten platå här. Dör vi när vi landar här. Och sen får jag äntligen testa om min spawnpunkt funkar. Eller vänta då. Den kanske bara funkar om man är i det där. Vet du det? Survival mode. Så att jag gör så här att jag lägger ur mig allting. Det här är ju de grejer jag mest använder. Vi kanske måste göra en till kista här. Så. Och lägger ut det här också. Så där. Sen byter vi till game mode 1 där va. Nej, det var inte game on 0. Jag blandade alltihop dem där. Så där har vi i och för sig. Man skulle ju kunna se. Den där verkar inte fungera. Det ska väl stå att spawnpunkt. Ah, vänta ett tag. Det kanske är det här som är problemet. Om vi gör så här. Game mode. Och ser vad var det. 1. Så där. Spawnpunkt P. Vi gör så. Och sen tar vi obsidian och en knapp. Så. Oj. Ah, så där. Det var det som var problemet hela tiden. Så där. Nu har vi satt spawnpunkten. Vi lägger tillbaka det där. Då har vi rätt ut det här problemet också. Så där, så att nu har jag spawnpunkten här då. Och så ska vi springa. Springa allt vad vi har. Så det fortaste vi kan. Och sen ska vi testa den här legit nu då. Nu är vi ju... Jag vet inte. Nej, man tar ingen skada när man är så här. Nej. Det är ju bra. Eller bättre. Där tog vi skada, oj. Så att man kan ta skada, det är bra. Det är, eller ja. Bra, vet du fan om det här. Men det är där jag antar när jag designar den här. Aj! Fan, det här var ju klurigt. Hur lång tid har vi på oss? Vi har, ja, 1:30. Det är ganska... Då har vi några försök till på oss. Så där. Där ska vi inte hoppa så långt. Där ska vi hoppa långt. Och sen där hoppar vi dit. Aj. Där tar vi lite skada. Men om vi faller ner här då. 3 hjärtan kvar. Okej, okay, då byter vi till creative igen. Nej, är vi creative nu? Yes, där är vi. Så där. Då måste vi ner lite längre än så. Tar vi guldblock här igen. Någon som har sagt att det är... Har jag för mig? Ja, eller väntat om vi bara gör så här att vi hoppar rakt ner på... game mode 0. Sådär. Nu har vi full hälsa. Så hoppar vi rakt ner. Okej, vi dog där i alla fall. Så, och då börjar vi från vår spawnpunkt. Vad bra. Och vi behåller inventariet också. Det är ju ypperligt alltså. Mm-hmm. Nu ska vi se hur duktig jag är här igen då. Nej, den där är lite klurig. Det måste jag medge, men... Nej, nu ringer på dörren. Jag vill ju ha svittnen här, eller... Så är det... vad heter det? Någon annan. Och jag hänger kvar. Ja, ursäkta avbrottet. Det var min granne. Jag har testat lite grann. Jag har nu enchantat ett par dojor här. Diamantdojor. Enligt Farmcraft så ser de ut så här. Jag kan visa hur man enchantar när man är i... Jag vet inte om det är väl creative-läge. Då skriver man så här: enchant varpskott 2.4. Då enchantar man där man håller i handen. 2 är featherfalling och 4 det är maxnivå man kan enchanta med. Så att då gör man så där.
Så, och sen vill man ha några andra enchantments, då får man kolla upp de siffrorna. Jag kan inte alla i huvudet. Men vi lägger de där. Jag tänkte att vi ska ha till fall. Jag är os... Oj, vänta då. Doesn't hold any... Oj, oj, oj. Ähä. Sådär. Och sen ska vi göra... Sådär. Jag gör några extra till fall att det är några som pajar och sådär. Så jag ska kolla först och främst här. Vi går in sådär. Så. Och sen byter vi till... Game mode 0. Sådär. Då ska jag dö, tänker jag. Om jag hoppar ner på den här plattformen. Det var nästan så att jag dog. Om vi då tar game mode 1. Glider upp här igen. Och det gör ju absolut ingenting att man nästan dör, bara man inte dör. Så om vi drar av dem där nu. Och sen hoppar vi ner på den här plattformen här. Då dog vi. Så. Vi gör så här, game mode 1 igen. Vilken distans är det man dör ifrån? Vi höjer upp några block här. För just nu känns det som att det är bättre ju högre upp det är, liksom, så att man får lite... ja, lite utrymme neråt utifall att man vill ha några grejer där. Game mode, se. 0, sådär. Nu hoppar vi ner här igen. Och då dog vi. Vi höjer upp det ytterligare. Åh, just det. Jag dog igen. Men vänta då. Om vi... För nu följer jag bara ner och då dör man. Bra. Ta game mode 1. Faller ner, då dör vi inte. Vi höjer upp två igen. Ska vi försöka landa på den där pelaren rakt ner där. Sådär, alltså det är lite så här. Man får kolla liksom när man dör. Där dog vi fortfarande. Och då byter vi. Sådär. Tjej, vi kan göra så här. Det känns som att snart är vi uppe på den där nivån där jag överlevde ifrån. Sådär. Game on 0. Då har vi, om vi faller ut här först, här. Där överlevde vi. Okej, då kommer vi överleva där också. Så. Men härifrån då, överlever vi då? Se vart sweet spoten är, så att säga. Där dog vi. Okej, då vet vi vart sweet spoten är, alltså där man dör ifrån. Men för att vara extra säker så sänker vi lite. Ett block, eller ska vi sänka två block? Sådär, okej. Så nu har vi två blocks marginal i alla fall. Så att förhoppningsvis så kommer folk dö när de trillar ner här. Tar vi bort det här. För, eller jag vet inte. Om man kommer till void här på en gång. Men det är inte så här mörkt här. Är det för att jag är i... Nej. Det är lite knas. Hur som, det är inte där vi är ute efter. Men. Då tänkte jag att vi gör ett rör här som man ska simma tillbaka. Vandra i ett vattenrör, det vill säga. Kanske att vi gör... Ja. Ska ta och fixa dona. Eller i och för sig, vi gör så här. Jag rundar av det här avsnittet för att min granne dyker säkert upp alldeles strax. Så att jag vill inte bli avbruten och hasta igenom och sen börja igen och sen ja, så vidare. Så att vi rundar av här och så får ni se när jag håller på och bygger, där jag anlägger vattenrör i nästa avsnitt.
Så jag får tacka för mig och på återseende. Tack, hej.